my mommy. Go, Keenan, write that. Write that, buddy. Sending him now is his lowest. What, you think his lowest is right now?
Yo! God morgon chat. Hur fan är läget mina vänner? Välkomna till din stream boys! Engolo, Kante. Yo chat! Engolo, Kante. Yo, Helux, det är bara bra min broder. Hur är du själv? Chillar i Spanien, gör det Linus, fan vad skönt. God morgon Exela, god morgon Samuel, god morgon Pitank, god morgon Lukan, god morgon Ville, god morgon Melle, god morgon Ossiman. Tjo alla tjo Exela, god morgon. Vi drar matchen inte just nu min broder, god morgon Tessan. Det är bättre idag, fan vad skönt att höra Tessan. Ja jävlar Exela, har du jobbat natt eller brorsan? God morgon chatten. Fan vad glad jag blir Tessan att det är bättre idag alltså. Jävlar chat, hörni, fan vi har tappat typ 100, över 150 subs på 2 dagar chat. Holy fucking shit alltså. Ja, Reaper, jag mår banger min broder, hur mår du? Banger bra här, min pappa dog ju år 2000 och börjar ta reda på mer info om det. Fasiken sin story, jävlar, ej. Beklagar Helux, men jävlar ändå balt ju, right? Jag förstår vad jag menar. Yes, Ville, jag sålde ikon när jag packade igår, broder. Det gjorde jag. Behövde bäckna lite genom... Oh, fil. Hur mår P-Tank då, brorsan? Min broder P-Tank. Sabele. Ja, Lukas, läget. Jag vill ha mitt nya tangent på nu, det kommer testarna. Som väntar på något gott, väntar aldrig för länge, vet du. Köp något nytt till ditt lag eller... Nej, jag har inte hunnit det, vi kommer säkert göra det idag, Ville. Jag tror vi kommer käka något nytt idag, tror jag. Det kommer vi säkert göra, hörni, grabbar, tror jag. Jo, Dozip, min bror, what's up? Hur är läget? Mår vi Dozip? Är sjuk idag, Melle, krya på dig. Vad är det för sjuk, mannen? La. Ska bara kolla här, chat. Jocke sätter vi på där, ja. RD. Han dog i fängelset i Mariestad. 15 år senare flyttade jag hit utan att veta. What? Really? Jävla vad sjukt, bror. God damn. Det är assjukt ju. Hola Jakob, hur är läget? Ge mig en sekund där chat bara, ber dig lite, en sek. Så, I'm back chat. Jag skulle bara sätta på kameran på Jocke setup där chat. Jag skulle bara sätta på kameran på Jocke setup. Championship. And the team on landing. Nu ska vi göra så. Och så ska vi göra så. Och så ska vi så. Se om den funkar då chat. Oh, det gör den. Nice. Nej, jag har bytt cam på hans setup. Men jävla vad dålig den var eller? Ja, vi får fixa det när han kommer sen. Fuck it. Kör vi rö, läget? Det är bra med mig, Jakob, alltså. Det är jävligt bra med mig, brorsan. Not gonna lie. Jag kommer säkert också bli sjuk nästa månad. Alltid det när min pappa... Nej, han nyser och hostar rakt ut. Men har verkligen inte tid. Vill fota på lördag. Nej, bli inte sjuk, Tessan. Inte värt att bli sjuk, alltså. By the way, Tessan... Jag vill fan ge dig en jävligt stor klapp på axeln, Tessan. Jag vet hur mycket du supportar mig och andra streamers. Tessan, imorgon är det ju löning. Och jävla vad du har hållit det du sagt den här månaden, Tessan. Jag tycker det är jävligt bra, Tessan. Jag tycker att det är jävligt bra. Du har slinkit iväg lite. Och det har vi pratat om på Snap till exempel.
Men jävligt bra jobbat alltså. Jävligt bra jobbat alltså. God damn, god damn. Blir det någon giveaway idag? Vet inte. Vi har ett subgoal. Där har vi subgoal. När du var på Gröna var jag på någon restaurang på Söder. Träffade Ludvig från HV. Är det sant, Jakob? Jävlar. Det hade ju varit dock lite fetare att träffa kingen från kingen liksom. Från kingen liksom. På Gröna liksom. Min vän, min bror, min Walalo. Carlos. True, exakt. Men fan, vi träffar Ludvig från hovet då liksom, right? Alltså vad då när jag kommer? Du är så rolig ibland. Du säger att, just det fan. Ja, men jag glömde dig, okej. Okay? Det har varit en lite morgon här. Åk nu, Hunter! Ah, tjea. Tjea, tjea. Para, du sa bitch, na na na. Trycker på skoten, säger vamos. Morgon, Hunter! FIFA snart. Yo, Sings, min broder. Yo. Tango, min vän, min bror, min Walalo. Roberto Carlos. Okej. Okay. Ja, okej, okay, nice Hunter. Jag väntar på dig, bruder. Jag väntar på det här. Hey, Jocke, by the way. Jocke, Hunter. Har jag din attention fortfarande? Säg, jag har din attention. Jag vet att jag har den, men... Jocke, ta fan. Du sa på dig Sverige-tröjor idag, Hunter. Så vi båda kan sitta i tröjor, liksom. Right? Nice. Vänta in som... Trycker på skoten, säger vamos. Är ni taggade på FIFA idag, chat? Vad ska vi göra med typ 600k coins då på FIFA, chat? Vad gör vi med 600k coins på FIFA, chat? Hallå? Draft alltså, är det så? Köper Neymar, vad kostar Neymar då, dude? Vad kostar Neymar? För någonting måste vi uppgradera till laget. Jag har ändå 600k coins nu alltså. Hunter! Varför svarar du inte mig för? Ja, det blir FIFA igen alltså, det blir det. Hunter, se på den tröja, bror. Ja, lite Tessan, lite, men du har varit jävligt duktig alltså. Och ändå det lilla du har slinkit iväg med uppskattar man ju som fan, Tessan. Ja. Ja, fattar Tessan, fattar. Kostar Neymar 500k, tjej. Köp Vinny Benzema. På SD, det går ju 20-0 i Weekend League. Ja, men då måste man vara duktig också. Kan du köra typ draft och alla måste vara över 80 cm. Vi får se. Vi får se. Köp Brolin, han är djur alltså. Brolin är fucking djur. Och Jocke, ta med dig ditt headset. Jag vann i lotto. Nej, va? Hejar du också på Arsenal? Du lever upp till namnet. Jag hejar inte riktigt på Arsenal, men den här tröjan är fet så jag köpte den. You know? Den här tröjan är snygg så jag köpte den. Det är fint. Men förhoppningsvis får jag bilder från... Förjakten sådär som... Ja, men det är nice, Tessan. Jävligt nice. Fast jag hejar typ lowkey på Arsenal idag. Jag gillar Arsenal. Köp Alicia Leh. Vi får se. Vi får se när Jocke kommer vad vi ska köpa, tjär. Samuel, Gigi. Gigi. Hej, Olle! Tjena, perra boy. Hur är läget? How you doing, boys? Är det bra grabbar? Fan, Newcastle vann igår, chat. Ja, jag vet om det är. Jag vet om det är, Jakob. Booty.
Det är jävligt bra, Ola. Det är jävligt bra med. Oh, jävlar. Vi tappade. Vi gick under 1000 subs där. Åh, god damn. Newcastle stabila 2-1 vinst. Easy, dude. Easy. Checka Van Zeas tröja. Så kolla. Jersey. Ja, jag gillar inte den low-key, alltså. Det är den Dalton sa på FIFA, alltså. True Cabo! Var Jocke hos dig igår? Nej, det var han inte. Det rullar självt bra, min broder. Det är bra med mig, alltså. Jocke är på väg hit nu, tror. Vilket lag är det bästa laget? I Premier League eller Allsvenskan? Jag blir redan i skolan för att kolla på dig. Och för att spela Forre. Det är sjukt, bror. Hämta dem till mig, de som retar dig, bror. Hämta dem till mig, bror. Ska de få se på fan, alltså. Alle, alle, ble, alle. I Premier League är jag på Newcastle. Och jag är allsvenskan AIK. Hur mår du, Cabo? Är det bra eller, bro? Kante. Engolo, Engolo. Kante. Nu ska jag bara se här. Vem fan var det som vann kepsen? Det var headsetet. Där. Kante. Kante. Fan vad gett att höra, Cabo. Känna lunkan läget. Vill du möta mig senare? Vi får se. Glory, glory, Man United. Jag vill ha en United-tröja, alltså. Det händer inte så mycket. I don't mind him. I don't mind him. He always seems to pull off worldies, I think. Like, whenever I watch him, he pulls off an absolute worldie. Do you think...
Jo! God morgon, god morgon, god morgon chat. Hur fan är läget mina vänner? Välkomna till the stream boys. Engolo, engolo, kante. Kante, engolo, engolo. Yo chat. Engolo, engolo, kante. Jo, Helux, det är bara bra min broder. Hur är du själv? Chillar i Spanien, gör det Linus, fan vad skönt. God morgon Exela, god morgon Samuel, god morgon Pita, god morgon Luca, god morgon Ville, god morgon Melle, god morgon Osiman. Tjo alla tjo Exela, god morgon. Vi drar matchen inte just nu min broder, god morgon Tessan. Det är bättre då, fan vad skönt att höra Tessan. Ja jävlar Exela, har du jobbat natt eller brorsan? God morgon chatten. Fan vad, vad glad jag blir Tessan att det är bättre idag alltså. Jävlar. Jävlar, chat, hörni, fan vi har tappat typ 100, över 150 subs på 2 dagar, chat. Holy fucking shit, alltså. Jag har Reaper, jag mår banger, min broder. Hur mår du? Banger bra här. Min pappa dog ju år 2000 och börjar ta reda på mer info om det. Fan, det är ingen story. Jävlar, ej. Beklagar Helux, men jävlar ändå balt ju, right? Alltså, förstår vad jag menar? Yes, Ville, jag sålde ikoner jag packade igår, broder. Det gjorde jag. Behövde bäckna lite, gynna. Oh, fil. Hur mår P-Tank då, brorsan? Min broder P-Tank. Sabele. Ja, Lukas, läget. Jag vill ha mitt nya tempo nu, det kommer testa. Nästan väntar på något gott, väntar aldrig för länge, vet du. Köp något nytt till ditt lag eller, nej, jag har inte hunnit det, vi kommer säkert göra det idag, Ville. Jag tror vi kommer käka något nytt idag, tror jag. Det kommer vi säkert göra, hörni, grabbar, tror jag. Jo, Dozip, min bror, what's up? Hur är läget? Mår vi Dozip? Är sjuk idag, eller krya på dig? Vad är det för sjuk, mannen? La la la. Ska bara kolla här, chat. Jocke sätter vi på där, ja. RD, RD. Han dog i fängelset i Mariestad. 15 år senare flyttade jag hit utan att veta. What? Really? Jävlar vad sjukt, bror. God damn. Det är assjukt ju. Hola Jakob, hur är läget? Ge mig en sekund där, chat, bara. Ber du lite? En sek. Så, I'm back chat. Jag skulle bara sätta på kameran på Jockes setup där chat. Jag skulle bara sätta på kameran på Jockes setup. Championship. And that team man landing. Ska vi göra så. Och så ska vi göra så. Och så ska vi så. Se om den funkar då chat. Oh, det gör den. Nice. Nej, jag har bytt cam på hans setup. Men jävlar vad dålig den var eller? Ja, vi får fixa det när han kommer sen. Fuck it. Kör vi läget? Det är bra med mig, Jakob, alltså. Det är jävligt bra med mig, brorsan. Not gonna lie. Jag kommer säkert också bli sjuk nästa månad. Alltid det när min pappa... Nej, han nyser och hostar rakt ut. Men har verkligen inte tid. Vill fota på lördag. Nej, bli inte sjuk, Tessan. Inte värt att bli sjuk, alltså. By the way, Tessan... Jag vill fan ge dig en jävligt stor klapp på axeln, Tessan. Jag vet hur mycket du supportar mig och andra streamers. Tessan, imorgon är det ju löning. Och jävla vad du har hållit det du sagt den här månaden, Tessan. Jag tycker det är jävligt bra, Tessan. Jag tycker att det är jävligt bra. Du har slinkit iväg lite. Och det har vi pratat om på Snap till exempel.
Men jävligt bra jobbat alltså. Jävligt bra jobbat alltså. God damn, god damn. Blir någon giveaway idag? Vet inte. Vi har ett subgoal. Där har vi subgoal. När du var på Gröna var jag på någon restaurang på Söder. Träffade Ludvig från HV. Är det sant, Jakob? Jävlar. Det hade ju varit dock lite fetare att träffa Kingen från Kingen liksom. Från Kingen liksom. På Gröna liksom. Min vän, min bror, min Walalo. Carlos. True, exakt. Men fan, vi träffar Ludvig från hovet då liksom, right? Alltså, vad då när jag kommer? Du är så rolig ibland. Du säger att, just det fan. Ja, men jag glömde dig, okej? Okay? Det har varit en lite morgon här. Åk nu, Hunter! Ah, tjea. Tjea, tjea. Para, du sa bitch, na na na. Trycker på skoten, säger vamos. Morgon, Hunter! Fifa snart. Men Jocke, det var åka, broder. Det var okej, okej. Baka, baka, baka. Yo, Sings, min broder. Yo, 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 yo. Tango. Min vän, min bro, min Walalo. Roberto Carlos. Okej, nice, Hunter. Jag väntar på det, broder. Jag väntar på det här. Hey, Jocke, by the way. Jocke, Hunter. Har jag din attention fortfarande? Säg, jag har din attention. Jag vet att jag har den, men... Jocke, du sa på dig Sverige-tröjan idag, Hunter. Så vi båda kan sitta i tröjor, liksom. Right? Nice. Jag menar in som... Trycker på skoten, säger vamos. Är ni taggade på FIFA idag, chat? Vad ska vi göra med typ 600k coins där på FIFA, chat? Vad gör vi med 600k coins på FIFA, chat? Hallå. Draft alltså. Är det så? Köper Neymar. Vad kostar Neymar då, dude? Vad kostar Neymar? För någonting måste vi uppgradera till laget. Jag har ändå 600k coins nu alltså. Hunter! Varför svarar du inte mig för? Ja, det blir FIFA igen alltså. Det blir det. Hunter, se på den tröja, bror. Ja, lite Tessan, lite, men du har varit jävligt duktig alltså. Och ändå det lilla du har slinkit iväg med uppskattar man ju som fan, Tessan. Ja. Ja, fattar Tessan, fattar. Kostar Neymar 500k, tjej. Köp vinner vid Benzema. På SD, det går ju 20-0 i Weekend League. Ja, men då måste man vara duktig också. Kan du köra typ draft och alla måste vara över 80 cm? Vi får se. Vi får se. Köp Brolin, han är djur alltså. Brolin är fucking djur. Och Jocke, ta med dig ditt headset. Jag har vunnit lotto. Nej, va? Hejar du också på Arsenal? Du lever upp till namnet. Jag hejar inte riktigt på Arsenal, men den här tröjan är fet så jag köpte den. You know? Den här tröjan är snygg så jag köpte den. Det är fint. Men förhoppningsvis får jag bilder från... Förjakten sådär som... Ja, men det är nice, Tessan. Jävligt nice. Fast jag hejar typ lowkey på Arsenal idag. Jag gillar Arsenal. Köp Alicia Leha. Vi får se. Vi får se när Jocke kommer vad vi ska köpa, tjän. Samuel, Gigi. Gigi. Hej, Olle! Tjena, perra boy. Hur är läget? How you doing, boys? Är det bra grabbar? Fan, Newcastle vann igår, chat. Ja, jag vet om det är. Jag vet om det är, Jakob.
Chula, banana, baby. Booty. Det är jävligt bra hålla, det är jävligt bra med. Oh jävlar, vi tappade, vi gick under 1000 subs där. Oh god damn. New Kek är stabila 2-1 vinst. Easy dude, easy. Checka Van Zeas tröja. Ska kolla jersey. Ja, jag gillar inte den lowkey alltså. Det är den Daltos har på FIFA alltså. Ja. Tjukabu! Var Jocke hos dig igår? Nej, det var ni inte. Det rullar självt är bra min broder. Det är bra med mig alltså. Jocke är på väg hit nu. Tjär. Vilket lag är det bästa laget? I Premier League eller Allsvenskan? Jag blir redan i skolan för att kolla på dig. Och för att spela Forre. Det är sjukt bror. Hämta dem till mig, de som retar dig bror. Hämta dem till mig bror. Ska de få se på fan alltså. Alle eller ble alle. I Premier League är jag på Newcastle. Ble eller ble alle. Och jag är Allsvenskan AIK. Hur mår du Cabo? Är det bra eller bror? Kante. Engolo, Engolo, Kante. Nu ska jag bara se här. Vem fan var det som vann kepsen? Där var headsetet. Där. Kante. Kante. Fan vad gett att höra, Kebo. Tjena lunkan, läget. Vill du möta mig sen eller? Vi får se. Glory, glory, Man United. Jag vill ha en United-tröja alltså. Långfield löste det mesta. Helt rätt. Jag hejar på KFF och Arsenal. Spelar i KFF. Nice. Berbe knig. Dopanabe. Ey, Cabo, innan du drar dem, du hör mig. Ska du dra någonting i shoppen, brorsan? Eller? Ah, jag låter ni banger faktiskt, eller? Not gonna lie. Oh, vi har tappat. Jävlar vad vi tappat, tjär. Holy fuck. När ska vi sluta tappa subs idag? Undrar vi kommer tappa ännu mer. Är det jag sa, eller? Fast du också då. Oj, såg man att jag spottade det eller? Du också Olle, min broder. In på FIFA, vi väntar på Jocke. Vi väntar in Jocke i hand till när vi går in på FIFA 3. Ska jag då kolla om min FIFA, om FIFA-kameran är igång? Det borde vara, ja. Iggy. Titta på Milans tröja. Ja, Milans snygga som fan. Mm. Ej, chatt. Jag längtar tills våran shop är slut. Om vi skriver ut på en shop. Jag längtar tills den är slut. För när den är slut, chatt, då kommer det en ny shop, hörni, mina vänner. Då kommer det en ny jävla fucking shop, alltså, chatt. Och vi får hoppas att den blir dunder, dunder mycket roligare, alltså. Vad tror ni, chatt? Tror du att nästa shop kommer bli bättre, eller? Eller? Fast kingen är snygg. Ingen kan tröja. Inte någon tröja. Sant. Tack. Tack. Det uppskattar jag alltså. That I really appreciate. Win-loss kval kommer vara enkelt. Win-loss kval är för enkelt. Jag vann 0-9 va? Torskar du 9 igen eller va? Engolo, Engolo, Mbappé. Jag vet inte. Ska jag reda ordet för mycket mannen? Tabben. Jag låter luften, inte mycket som vi 15 i luften. Vi säger grim i tugget, cause we live in life in a different place. Tack att du kom för sig. Jag har lite grejer som jag vill ha i min nästa shop alltså. Kan inte någon langa lite subs? Ja, vi har tappat. Hur mycket har vi tappat då, tjej? 1600, nej vad ska man säga? 1160, 1170 typ. På 2 dagar. And you're right, petrified. We are dips and holes in our time. Nu ska vi se. Åh, oh, The Reaper glider in och giftar en sub. Vilken stjärna, bror. Ingen, jag var din sweet. Tack som fan, The Reaper. It's terrible gift head out here and sub tot vitskevin. Vi har ungefär tappat 180 subs, 170 subs skulle jag säga. 170 subs på 2 dagar. The Reaper mannen, tack så jättemycket för din giftade sub, broder. Tack som fan.
Ska du få lite points här, brorsan? Ja, du får en bra extra, bra med extra points här, kan jag säga det. För en giftare. Tack som fan, Reaper. Du borde ha date night med kingen. Ska vi ha date night, Olle? Jaha, du menar i shoppen? Ah, fan. Okej då. Ja, vi får se. Min broder Reaper, alltså. Tack som fan, broder. Animatronic doing up and then it ain't no right. Electrified. We keep turning up and go on. Vet ni vad jag längtar efter, chat? Vet ni vad jag längtar efter, chat? Jag behöver points. Jag tror inte att... Har man inte... Alltså har man inte grindat den här shoppen, så nu är det omöjligt att få någonting i shoppen, tyvärr. Ja, oh, nice, Olle, vi löser. Tja, vet du vad jag längtar efter? Jag längtar tills oktober är över. Så jag kan byta lampor till mina vanliga lampor i mitt rum. Rosa och turkos, chat. Yeah, all we need is us to go. Men när fan är det? När fan är oktober slut? Tjena, Puma. Ja, det är fan, det är en vecka kvar. Sista veckan, chat. Och då tar vi bort den här jävla scary alerten också. Det är skönt. Det är också skönt som fan. Precis! Precis den där, P-Tag. Precis den där tar vi bort. Om exakt en vecka. Om exakt en jävla vecka ryker den fucking alerten. Herre Jesus, P-Tag. Tack, min broder. Stort tack, P-Tag. Lite points till dig, brorsan. Alltså. Orkar inte ens. Orkar inte. Precis, exakt, ja. Den där alerten försvinner om en vecka, chat. Och sen ser vi inte den alerten på ett helt år. Det är trevligt. Det är trevligt. Young Lean, woo! Som du kommer sakna den. Nej, jag kommer absolut inte sakna den. Absolut inte sakna den. Nope. Det blir en skräckjulalert. Nah. Tveksamt. Det finns ju fortfarande ett sätt man jag blir rädd av dock. Men ja. Jag kommer sakna den. Pita, det har typ varit din bästa vän liksom nu under den här månaden, typ, honest. Du har lagt den mycket, alltså, ska jag icke ljuga. Mm. Exakt, alltså. Nej, men det har varit kul. Det är kul. Det är roligt. Men det är skönt att det bara är en vecka kvar. Sen får vi göra så här, Chad. Sen får vi göra så här, boys. Young Lean. Sen får vi göra så här. For some muffin. Ah. Muffin. Ah, jag är så sugen på att byta färg i mitt rum, alltså, på lamporna. Det kommer bli nice. That will be nice. Hoppas du filma när det gick in i spökhuset på grönan. Åh! Hey! Lilskör 100 spänn, min broder. Yo! Tack så mycket för 100 spänn, Lilskör. Stort, stort, stort tack. För 100 kronor, Lilskör. Jag vet inte om du visste att det var den där alerten, Lisker. Men det är ju en alert på 50 kronor. Det är den här screamer, alltså alerten. Sen är det tre olika alerts på 20 spänn. Då finns det tre olika. Du kan få en, två eller tre. Någon av de tre alertsen. Och sen på allt från allt mellan 10 till 150 kronor blir den där alerten som vi nyss hörde. Var det du, Olle, eller? Tack för hundringen, Olle. Det uppskattas, broder. Vi är asnära på Klatschas, vad heter det, donation goal också. Imorgon resetar vi ju, chat. 100 kronor är jättemycket. Tack som fan, Olle, alltså. Eller Lil Scare. Dagens top donut. Störst penis i chatten. I'm rich as fuck. Pop the Bentley truck. Hihi, ingen vet. Det är ingen jävla vab. This gonna be my year. This gonna be my year. This my year. Nej, det gjorde jag inte, P-Tank. Det gjorde jag inte, bro. Alltså, jag ska inte göra någon YouTube-video av Gröna Lund. Plus att jag tror inte man får heller. Jag tror inte man får filma i attraktioner, alltså sådana där grejer. TBH, va? Maybe it's a job now.
Tycker du om sånt? Jag med Gabriel. Gabriel, så var du ser på Discord alltså. King, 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 king. När jag ska köra FIFA, när Jocke de Hunter kommer, han är på väg till mig nu. När de testade ett spökhus. Ja. De gjorde det i ett... De gjorde det i ett radioprogram. Ah, okej. Okay. Fan, vad kul ju. Ja. På radio, fan vad roligt. This gonna be my year. This gonna be my year. This gonna be my year. Vill fan ha FIFA men inte värt 700 för ett spel. Det är typ värt, Puma. För att jag har aldrig känt sån här... Alltså, det var väldigt länge sedan jag kände sån här sug för att spela ett spel som jag gör med FIFA. Nej, alltså, kommer du inte spela så mycket, Puma, då är det inte värt. 100% nej. Då är det inte värt. När blir det 24 timmar stream? Vet ej, broder. Vet ej. Köper man FIFA på skiva kostar det 444 kronor. Oof. Du får sluta vara så kräsen. Men skulle vilja möta dig. Alltså om du ska köpa FIFA för att möta mig, då ska du inte köpa FIFA. För jag möter ju liksom typ aldrig någon viewer liksom. Kommer du ha sabbaton på höstlovet? Nej. Nej. This gonna be my year. This gonna be my year. This gonna be my year. This gonna be my year, my year, my year. Nej, inga sabbaton för mig inte, chat. NVN om en mille. Alltså, hade jag haft en mille så hade jag gjort det, alltså. Åh, nej men Olle! I never roll with sticks. Just blonde girl, slim waist, big tits. Fake big lips, love Essex chicks. A.E. then I put A.E. on the whip. Nice little way class. I ain't even got no license. I ain't gotta do no violence. Got two white boys, one nice boy, one act. That will fix up your faces. Yo. Nu får Lilskär lägga sig och sova. Ska Lilskär lägga sig och sova nu? Olle, what a living fuck, mannen. Yo, ey, kan vi få lite kärlek, lite hjärtan i chatten för Olle, eller? Tack så fucking mycket, sexy boy. Sexy man. Tack så fucking mycket, Olle, för 600 spänn. Vi är asnära på klatscha Dono Goal också. Och imorgon resetar vi den, alltså. Jävlar, chatten. Tack så jätte, tack så fruktansvärt mycket, Olle. Lite sexy, så lite sexy sad. Du har mega snopp, Olle. Ja, Olle har störst snopp idag, alltså. Ingen kommer att ta den, tror jag. Jävlar, Olle, lägger en utropstecken penis innan du går och sover, bror. Bara visa liksom. Ey, Olle, på riktigt, tack så fucking mycket, mannen. Du är en så jävla söt och underbar liten varus. Sexet vet jag. Utropstecken vanish, utropstecken vanish, Olle. Utropstecken vanish. Tack som fan, Olle, på riktigt, mannen. Seriös, mannen, tack så jättemycket. Thank you very, very much. 6 cm räcker, det räcker gott och väl, alltså. Tjena, Exult. Jag ska inte sova, jaha, nu får Lilskar gå lägga sig och sova. Jasså, du visade Lil Scare att du donnade mer än Lil. Jag fattar, Olle. Jävlar vad dum jag är. Jag trodde du skulle gå och sova. Har du inte fixat datorn, Olle? Kommer man ha kvar sina points i nästa shop? Nej, det kommer man inte. Man kommer inte ha kvar sina points i nästa shop. Allas points kommer resettas. Dagen när vi får en ny shop, då kommer allas points att resettas. Visa vad skåpet skulle stå. Fan vad fint, Olle. Tack som fan, bror. Och tack då för Lilskär och P-Tank också för era donationer. Ni tre har gjort så att vi är jävligt nära på klatscha donation goal här sista dagen. Datorn är skit. Men jag har en setup här. Det är bara komma hit, Olle. Det är bara komma hit. När Jocke inte använder så får du komma hit. Du är väldigt bestämd då. Jag är väldigt bestämd då. Jag är alltid bestämd. Det ska vara lätt. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Nästa shop måste du fixa något som är billigare än 15k. Frågan är vad det ska vara för någonting. Frågan är vad det ska vara för någonting. You feel? And watch from far away. Behöver inte vara något bra. Nej, alltså det kommer det inte vara eftersom det är så billigt. Men jag håller på och tänker. Varje dag, hela tiden. Tja. Vad vi kan lägga i nästa shop. Och vi kommer live på min stream. När den här shoppen är slut, chat, så kommer vi live på våran stream
att göra en ny shop tillsammans. Typ. Hur får man points i shoppen? Genom att kolla på streamen. Du får 10 points var 10:e minut du kollar på streamen. Är du sub i chatten får du 20 points var 10:e minut du kollar på streamen. Giftar du till exempel 5 subs så får du extra points. Donerar du 500 kronor, jag har fan inte gett lite lol points, så får du extra points och så vidare och så vidare. Fil. Fil. Hur mycket extra? Det beror lite på. Jag ger iväg ganska extra mycket points nu när man donnar eller swishar eller vill säga subbar eller något sånt där. Hey now, we are the warriors to build this town. Man känns bättre att lägga på något än inget. Jag fattar bror, jag fattar bror. Jag fick inte veta mina points. Fick du inte? Det är många som skriver ut mina points samtidigt tror jag. Men den här shoppen som vi har nu, chat, den är snart slut. Det är det som är grejen. Den är snart slut. What's up? Ace, SB, Uzi 12. Tack för din follow. Den här shoppen som vi har nu är snart slut. Då blir det en ny shop. Hur mår du din gnagare? Jag mår bra i slut. Själv då? Hacka och whippa en pumma. To build this town. Jag fick inte extra när jag blev giftad sub. Nej, du får inte när du blir giftad sub. Det är bara om du själv giftar iväg några subs. Eller ifall du donerar. Jävligt kul, Karlsson. Jävligt kul. Jävligt roligt. Så att när den här... Stämmer, Perra. När den här shoppen är slut, vilket den är väldigt snart, så kommer vi att lägga upp en ny shop. Chat. Kan du lägga in 5000 FIFA points för typ 75 eller 10 points? Vi får se, chat. Vi får se vad vi lägger in i nästa shop. När jag gjorde den här shoppen till exempel så kanske ni ser att jag spelade Fortnite vid tillfället. Därför fanns det V-bucks i shoppen när vi la upp den här shoppen. Men alla såna här grejer som finns till in-game spel, alltså typ, ja men säg FIFA points, säg V-bucks, säg Riot points på League of Legends, allt sånt är ju Swish. You know. Tjena kingen, tjena broder. Tror du jag hade mer points? Hur mycket har du, Olle? How much you have? Karlsson, bro, jag har tänkt ut lite grejer som ska finnas i nästa shop. Och när den här shoppen är slut, då kommer vi att sitta här på streamen och tillsammans komma på en ny shop. Så Karlsson, du får vara inne då. Oh, Olle, åh, fan, Olle. Du kan få 1000 points, Olle. Om du vill. Nej, men det är svårt. Alltså, man måste grinda mycket på streamen för att få upp mycket points. Så är det. Det är bara fråga de som ligger på topplistan, så att säga. Nej, Olle, det är launa, bro. Det är launa, bro. So water and some ice. Ge dem trixels. Nej, men jag kan inte ge ut 1000 points på sådär. Det går icke. Och någonting som alla måste vara medvetna om är att pointsen är individuella. Det går inte att, ja, jag giftar 5 subs. Ja, men ge dem till den här personen istället. Förstår du? Det går inte. Låt mig ta en 10% clean. Det går inte, Jakob. De är slut, brorsan. Gonna slide. Går icke, Jakob. De är slut, min broder. Boy, you're nice. Det var faktiskt en som vann 10% clean flag faktiskt. Det var kul. Kör ett clean flag 20 000 kr. Nej. Tyvärr inte min broder. Är det någon som kommer ihåg när vi började med den här shoppen, tjär? Är det någon som kommer ihåg det? Hey, by the way, Lil Olle, Lil Scarra och Pete Tank. Tack så mycket för att du har donat, grabbar. Det känns som nästa shop kommer bli ännu mera bang. Jag tror det, jag hoppas det, Tessa. Jag hoppas det. Vill du möta mig? Inte just nu, Perra. Not right now. Alltså, vi har ju clean flock i shoppen. Så varför skulle jag lägga ut en till för billigare, liksom? Da, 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 da.
Ja, men jag trodde att det var du, Olle. Jag trodde verkligen det. Men jag var tvungen att säga det. För ifall det inte var det, liksom. Jag packade Håland. What the fuck? Du ger mig turkin. Det är klart, min broder. Grattis, mannen. Grattis till Håland, alltså. Tänk om jag kunde packa Håland. God damn. God damn. Hej, har ni sett min senaste YouTube-video, chat? Annars får ni gå in och likea den. Den är bra, den är bra. Den är vibe. Den ligger länkad där i chatten. Nice Friday. Jag älskar att vara sneaky man. Nah, dude. Fan. Tja, Daltons. 35 000 points. Daltons har redan redeemat någonting ifrån shoppen, alltså. Vad ska du redeema då, Daltons? Du kan redeema 75 kronor Swish, alltså V-baxen. Jag tycker typ low-key är värt, Daltons. Eller om du vill lyckas få en Discord-ranking, kanske. Eller ett CSGO-skin, jag vet inte. Ah, nice, Exhults. Nice, mannen. Snyggt. Köp Håla. Vi får se vad jag ska köpa, alltså. Daltons, du borde low-key redeema någonting från shoppen, alltså. Du har ju redan redeemat en gång, Daltons. V-Bucks är ju sold out. Ah, det var den. Ah, men ta Swish då. 50 spänn Swish. Alltså, varför inte egentligen, Daltons? Eller om du försöker få Discord-ranken för 55 000 points. Mötte Håland igår, han är helt galen. Blev skitkrossad. Och jävla perra, alltså. Feel, bro. Feel, perra. Ja, det blir FIFA idag, grabbar. 100%. Day I dumb, to the day I dumb. Yeah, yeah, reburn it. Vilken ikon packade du? Utropstecken ikon, bror. Jag la ut den på TikTok. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Destiny eller något sånt där. Nej, skoja. Destiny, nej, skoja. Skoja. Det var till för ett skämt om man har sett How I Met Your Mother. Men vad hette han? Desai. Vad hette han? Hette han så? Han hette något sånt där. Någonting heter han i alla fall, tror jag. He say one day you leave this world behind. So live a life you will remember. Chat, är det någon som har en bang-låt? Helt ärligt. Ja, ah, typ något sånt där. Något sånt där. Han var riktigt W-pack i alla fall. Look at to this right. I let my mind. Why I lost a couple members. Han är riktigt W-pack, alltså. Får man se laget, bror? När vi går in på FIFA sen så får du se laget, bror. Absolut, mannen. Jag är inte inne på FIFA än. Okej, jag måste ha lite bättre låtar här. Vad heter den där? Arre Deveci. Vad heter den? Jag hittar ingenting när jag söker på Arre Deveci. Arre Deveci. Inga jävla SoundCloud, cloud, sorry, chat. WLL, boys. Jag tror inte det, Ola, alltså. Jag hittade ingenting jag sökte på där, Ambar. Är det här guld, Leo? Tja. Gullio, han måste ju heta... Det måste vara han, eller? Ja, det är det. Low-key vibes. Så här hade det låtit om Kingen gjorde en låtchat, ska jag säga till er chatten. Är ni redo på att höra hur det hade låtit om Kingen gjorde en låtchat? Yo, kör vi chat, kör vi boys. Can I get some claps and jams in the chat, boys? Och lite subs kanske, tack så mycket. Yeah. Kör vi chat. Fan, jag tror det börjar där, okej. Okay. Nu kör vi. Swag, swag, swag.
Yeah, jamma in the chat, boys. Du kanske tycker att jag är en motherfucking douchebag. Kanske för att du är så fucking oswag. Ingen lögn, din bitch ligger i min säng. Vi snurrar uppe fet, hon blir baby bang. Och jag med, what a dang dang. Här kommer min pistol och den går bang bang. Hej, du kan läsa mellan raderna. Jag rappar på dagen på natten, blir bitches släppade på vaderna. Bara för att markera, snubblarna blir lacka men de överreagerar. Yay, och jag behöver fan mera. Jag ger dig mer än du kan hantera. Yay, och jag häller upp en Red Bull. Kanske därför som jag känner mig så självgod. Hon ser ut som en nunna Netta Fältskog. Hon serverar mackor med smältost. Och sen lite autotune på det. Jag tror det hade låtit jävligt banger. Eller vad tror ni, chat? Hade inte låtit jävligt banger, boys? Med lite autotune på det, liksom. You know? In My Head med Lil Tay. Men den vill jag inte ha. Säg en bra låt, chat. Kom igen nu. Vad heter låten? Den här låten heter Sack och Sex. Det är typ en av de bästa låtarna någonsin gjorts. Nej, det är inte. Men den är bra. Mm. Okej, okay, vi ska se om jag hittar den här låten nu då. Ja, där. Nu hittar jag den, bro. Vilka tror du slutar topp 4 i Premier League? Tänk på att det är sjukt många matcher kvar att spela. Newcastle kommer vara topp 4, alltså. Tyvärr inte Liverpool, alltså. Nej, tack. Fuck, jag hade ett hårstrå i munnen, tjej. Sätt på Jag är barn. Va? Va? Backman. Lyssna på Till min låt med Mille. Till min låt. Den här låten är banger. Feeling trouble, no one is done. Den här låten är så fucking banger. If we ever met her last weekend. Ja, den är fet. Eller Daltons, den här är fet, Daltons. Daltons, den här är fet. Can't stop thinking about you. Help herself at all. She's falling deep in love. Can't give you what you want. Vibes. Vad är det här då? Till min låt, Mille. Hello? Det här är mycket kvar, ja. Det är mycket kvar på Premier League, stämmer. Tja. Nej, det är inte den. Var inte. Här, tja. Fan händer? Var kommer den här låten ifrån, chat? Ja, 2014, kär. Vilken är den bästa VM-låten, kär? Någon som vet, eller? Någon som kan någon banger VM-låt, kär? Tappad av A36. Ej, lycka till, Hyxelby-broder. Ja, kom in, Samuel-broder.
In med bollen i mål. 2018 var banger. Waka waka banger. 2018, vilken var det då? Gräver guld i USA, den är fet alltså. Här är 2018. Vänta, chat. Den här är ju fan fet alltså. Här är inte den här vägen. Jag kan dock inte spela upp den här för det är copyright. För att jag lyssnar inte på Spotify. Sorry, chat. Uff, den här låten är fet. Skitsamma. Inte en enda låt fick jag av er chat som åkte in i min playlist. Alltså, det är dåligt, chatten. Det är dåligt, hörni. Jo, vad händer med subs här? Har vi tappat 180 subs på 2 dagar? Oh, det glider in en giftad sub från Scourge 11. Min fucking bero. Det är lite poiser, är det då, Scourge-mannen? Ja, tack så fan, broder. Stort tack för din giftade. 18 giftade i kanalen. Scourge 11 giftade av Tyren. Waving flag, den känner jag igen. Tack så jättemycket, broder. Tack så jättemycket, Scourge, min broder. Jo, det blir musik om jag lyssnar på YouTube, så blir det musik. Den här är banger. Den här låten ska in i min spellista. Åh, oh, det här är grejer. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. Hey, we back, Elias, min fucking broder. Shout out till Elias i chatten, boys. King är du, min fucking broder. Välkommen tillbaka som fan, Elias. Hey. När var den här låten? När var den här låten, chat? We'll be stronger, they call me freedom, just like a waving flag. I will be stronger, just like the waving flag. Oh, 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 oh. Är det 2012 den här låten? Tja! Give me freedom. Daltons! Wait, what? Är det 2018? Är det här från 2018? Tja. Det kan det inte vara. Varför får jag upp 2018? 12 år sedan. Jag får upp den här, World Cup 2018, waving flag. Kanske bara gjort den här ibland. De har bara gjort någon aftermove med låten, tror jag. Ja, det kan inte vara, det kan inte vara från, ja. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. Shush, Shakira, Shakira! Okej, okay, fuck it. Den släpper 2009, okej. Okay. All right, chat. I believe in you, boys. I believe in you. Fan, Dalton, ska du inte redeema någonting i shoppen, eller? Brorsan. It's Lil C. The sun goes down, my sea comes up. Be the same.
Se på tappad, men ja, okej. Okay. Tappat. Den ligger i kö, bro. Den ligger i kö, bro. Se på this one's for you. Okej, okay, för att du giftade en sub så QA den också, min broder. King Kong, ass. Nu kommer jag inte ta några fler låtar här, tjej. Nu blir det inga fler låtar, tjej. Menar du att David Guetta är det? I guess, right? Right? Sun goes down, my sea comes up. Nej, Skurge, tack så fan för din giftade subman. Det uppskattas väldigt, väldigt mycket. Och tack för alla sköna donationer idag också, chatten. Imorgon är det reset på Donation Gun. Och vi har nästan klatschat 2 stycken den här jävla månaden, chat. My shit, my blood. I'm glad you came. Tror jag ska ut och spela lite fotboll, fan. Är det så, Elias? Fan, vi ska ju snart börja spela FIFA här. Very, very soon we're gonna start play FIFA, bro. The sun goes down, my sea comes up. Jocke är fan här snart, tror jag. I believe he is. Resetar du efter eller innan streamen? Imorgon? Det blir innan streamen imorgon. Det blir innan streamen imorgon. Alltså varje vad heter det? Alltså varje löningsdag så resetas. Så resetar vi alltid donation goal. Oh yes, pappi. Yes, daddy. Ja, det är jävla ikon jag packade igår, chat. Ni får jättegärna likea den TikToken om ni känner för det, boys. Oj. Walk out. Den här låten verkar inte så bra. Jakob, sorry. Ja, jag fick en såld igår, Bokis. Det är ju Victor Lixells låt, va? Det här. Alltså, i bakgrunden. Eller? Ja, det är det. Mäktigt look. Gjorde du någon ändring i laget? Nej, Jocke inte kommer idag, så att vi får se om vi gör någon ändring i laget idag, tjär. Ni får gärna vara med. Nära dig nu. Och tänka och tycka till. Det lär bli någon ändring i laget. Jag har ändå 600k, så att... Det lär bli... Den här låten var... Den var typ vibe. Den sög i början, Jeppe. Men nu är den vibe. Jakob menar, förlåt. Sa jag, Jeppe. Förstår nu. Säger först att du trätar. Ja, han var ganska bra faktiskt. Jo, Hasse Grabben, god morgon min broder. Hur fan är läget, mannen? Va? Mår vi, Hasse? Born to be a father, liksom. Father. Soon to be a father. Tja, helt ärligt, boys. Hade ni kunnat sett mig som farsa, tja? Tja. Nej, ja, lätt. Aldrig. Varför? Är det jag en första? 100%. Fucking broder Peter. Det är bra. Måndag, nya möjligheter. Du, våran pappa, vad säger du? Sant. Nej, det är inte, men... This together. Den här låten är fan banger. Beat for... Ey, hörru. Scourge, den här låten åker fan in i playlisten. Adam är på Origin, löser det. Ey, har vi typ 4 personer som kan följa mig på Instagram som inte gör det?
Så då får jag 12 100 följare på Instagram. Tack, Peter Hank. För liten snopp, vem vet. Har jag för liten snopp? Har jag för liten snopp, chat? 31 cm, jag skulle säga att det är ganska, ganska bra längd. Tessan byter färg på namnet och grejer. Jag gillar det, Tessa. Jag gillar nya färgen, Tessan. Jävlar vad jag gillar den. Följ nu Insta, Elias, min fucking bror. Jag ska gå in och shouta till dig. Jag ska gå in och likea den här bilden om du inte är privat, bror. Jag fick 3 nya följare, chat. Ej, va? Shoutout till Linus Hjelmfoto. Och jävlar vilka bilder du tar. God damn. Bangerbilder ju. Linus Hjelm. Together. Fan, shoutout till dig. Elias, undersök C, tack för din follow. Och Adam Tranbom, tack för din follow. Har vi 12 100 följare på Instagram nu eller? Nej, det har vi fan inte. Allt för support till dig, tack alltså. Nu ska vi in och kolla exakt hur många följare vi har. Följer du inte, perra? Are you not following? Abbe, tack för din follow på Twitch. Vad fan, hur ser man exakt hur många följare man har då, chat? Det är nog... Oj. Använder aldrig Instagram. Fil. Da! Nu har vi 12 100 följare, chat. 12 100 följare. Okej, vi shoutoutar alla igen, boys. Shoutout till Kevin Persson. Manchester United. Varför har han ätit Manchester United? Spelar han i Manchester United eller något, chat? Jävlar. Imagine. Perra spelar. Ja, är det här du, Perra? Är det här du, Perra? Är det här Perra, alltså? Jag har aldrig sett Perras nille. Jävla, Perra ser ut som en riktig sexbomb. Ladies. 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 One at a time, ladies. Shoutout till Svennen 98, King Kong. Leo Karlsson, shoutout till dig, broder. Älskar att ha dig på storskärm. Oh, mysigt. Shoutout till Axel 8 Forsberg. Jävlar! Vet du, jag känner han, chat. Jag känner han. Vad heter han? Rivik, typ. Jag känner han. Via min finländska släkt, chat. Shoutout till dig, bror. Shoutout till Lius Hjelmfoto. King Kong. Shoutout till Elias, undersök C. Shoutout till Adam Tranbom. King Kongs, alltså.